Er det? En fotgjeng, ja. Vet ikke om det er i vei, eller om det er noe svamp på kiske. Såg ingenting. Han er jo så fokuserad. Ja, men han kommer der, mellom trädet. Jaha. Går han hitåt, eller? Ja. Vi åker. Ja, det här, den här gropen är väldigt inne. Rökbomber överallt. Åh, vi skickar röksignaler till er. Ja, förstår.